start. Vi börjar med nummer 1, Atti Vandermaten från Oslo med sin Tumi Challe. Nummer 2 och 3 får göra sig beredda. Nummer 4, Pia Näs. Är det någon som vet hon är här och tävlar? Tyvärr så tittade Charlie in i fel tunnelöppning och blev tyvärr diskad. Då har vi till start nummer 2.